Warm welcome to the official draw of this Davis Cup tie by BNP Paribas in Borås. Good afternoon, ladies and gentlemen, and again, welcome to this, the official draw for the Davis Cup by BNP Paribas World Group, first round tie between Sweden and Russia. I'd like to thank the city of Borås and the officials and the mayor for helping to stage this tie, and the host nation for their organisation. And I would ask the Lord Mayor to step forward and select one of these tennis balls. The name drawn is Igor Andreev. Then it's time for press conference, and we start with the Russian team here, and simultaneously we take radio and TV for the Swedish teams. The idea is that we're spreading the amount of work needed to be done by each player fairly even, and that was the optimal solution. Ну, как раз они и пустили или помедленнее для игры. Не, реально корт не очень быстрый. Ja, det är alltså alldeles dags presskonferens med svenska laget, och det kan väl påpekas att det är första gången som Borås står som värd för en Davis Cup match, och det är väldigt passande eftersom vår första Grand Slam-vinnare i singel, Sven Davidsson, kommer här från Borås. Född samma dag som en annan västgöte av rang, nämligen Anders Järryd, men med en viss differens åldersmässigt. 13 juli 1928 respektive 61. Och det var alltså så att Davidsson vann 1957 i Paris och tog Sveriges första singelvinst på herrnivå i Grand Slam-turneringarna. Ett annat kuriosum är ju att Kjell Johansson, som kommer med Dalkefors här, han är den enda svenska tennisspelare som har vunnit en match med 6-0, 6-0, 6-0 i Davis Cup. Det gjorde han i mars månad 1978 i Dublin, då han mötte Kevin Menton i en i och för sig betydelselös match. The Swedish team is on their way. Press conference with the Swedish team. Thomas, berätta lite om laguttagningen, de val du har gjort på vilka spelare som ska spela var. Ja, nej, men vi har haft en härlig kamp om andra singeln. Där vi har haft en lång förberedelse den här gången, då vi hade ett träningsläger i Stockholm förra veckan, där vi tog med oss tre spelare därifrån som slog som andra singeln, och vi tycker att Pimpims form i Stockholm och under den här veckan har varit väldigt bra. Och då frågar vi Pimpim hur det känns att komma att få spela imorgon. Jag tror det kommer kännas bra, precis som Tompa sa, så jag tycker jag spelar bra i båda de här veckorna på lägret. Så jag är hoppfull inför helgen. Vad säger du om Andreev? Han är en bra spelare, helt klart. Vi har mötts några gånger och det har varit tuffa matcher. Så att det kommer bli tufft, helt klart. Jag måste spela bra. Robin, we know that you in Sweden have a very popular pop singer. She is Robin, and she was a woman of the year. You're also Robin. Would you like to be a man of the year of Sweden? Or? The man of the year? Yeah, that would be nice. Would you vote for me? Of course. Okay, thank you.